Amen. Det är härligt att få be och välsigna varandra. När jag satt här och på första bänken och lyssnade och var med i lovsången så slog det mig vilken otrolig förmån det är att vi får komma samman på det här sättet. Det är en grej av vart vi kommer samman, men att vi får komma samman, att vi får be tillsammans. Att vi får lovsjunga Gud tillsammans, att vi får läsa Bibeln tillsammans. Höra på Guds ord. För det är nämligen så här att när vi gör det, så mitt i den här världen som kan upplevas trasig och som är trasig och mörk på många sätt, och det händer grejer som vi inte tycker om och inte förstår och sådär. Men när vi får be, när vi får läsa Bibeln, när vi får komma tillsammans och tillbe Gud, då är det som att det är ett öppet fönster in i himlen för oss. Förstår ni vad jag menar med den bilden? Även fast det är som det är i världen, så får vi leva i någonting annat. En annan verklighet. Och vi behöver de här tillfällena i bön själva såklart, men också tillsammans. Och läsa Bibeln, höra på bibelordet och tillbe Gud tillsammans. För när vi gör det, då är det som att vi får blicka in i den där andra verkligheten som är mer verklig än det mörker och det elände som finns i den här världen. Amen. Det är mer verkligt. Och det är där också vårt hopp får vara förankrat. Att en dag, när det här jordelivet är slut, då är det den där andra verkligheten som vi då och då får liksom blicka in i. Bland annat när vi har såna här träffar, förhoppningsvis. Då är det det som är, då är vi där helt och fullt. För evigt. Visst är det fantastiskt? Eller? Det är lite halleluja. Underbart. Jag har tänkt att predika idag om tre stycken begrepp. Tre stycken andliga verkligheter. Realiteter. Som är oerhört viktiga för oss som kristna. Så titeln, om du ska ha en sån på en predikan, det är blodet, ordet och anden. Blodet, ordet och anden. För att de här tre begreppen är oerhört centrala. Och de är inte bara ord, det är andliga verkligheter som vi får bygga våra liv på som kristna. Och jag skulle vilja ta igenom dem en och en. Och så får vi se vart det här landar helt enkelt. Vad den heliga anden har tänkt. Det är han vi ska sluta med, så vi får se. Men om vi börjar med det här med blodet. Det står så här i Hebreerbrevet kapitel 12. Och vers 24. Ni har kommit till det nya förbundets medlare, Jesus, och till det renande blodet som talar starkare än Abels blod. Ni har kommit till det nya förbundets medlare, Jesus Kristus, och till det blod, det renande blod som talar starkare än Abels blod. Ni kommer säkert ihåg berättelsen om Kain och Abel. Bröderna som, jag tänkte säga, slog ihjäl varandra. Det är inte riktigt sant. Det var den ena som slog ihjäl den andra. Kain blev avundsjuk på att Abels offer accepterades av Gud och inte hans. Och så slog han ihjäl sin brorsa. Det första mordet. Och det var till råga på allt mellan två bröder. Och då kommer Gud sen och pratar med Kain. Och då är det just det här uttrycket att din broders blod ropar till mig från marken. Och vad var det ropade om då? Hämnd. Eller hur? Hämnd. Eller vi kanske skulle kunna säga rättvisa. Han har slagit ihjäl mig. Kan man säga. Nu ropar vi på hämnd. Nu ropar vi på rättvisa. Men Jesu blod, säger den här bibelordet, talar starkare
Om du och jag skulle bli dömda utifrån rättviseprincipen eller hämndprincipen, då skulle vi ligga väldigt illa till allihopa. Eller hur? Vi vet innerst inne att vi har gjort saker som inte är bra. Vi kanske inte har slagit ihjäl vår brorsa, men vi kanske har talat illa om människor. Vi har kanske ljugit. Jag ska faktiskt erkänna att jag ljög igår. Fast det var på skoj, för att det var, vi höll på att skämta med pastor Tommy. Så att jag ringde upp honom och drog en liten story bara för att göra ett litet practical joke med honom. Så jag ska lova att jag ska erkänna det inför honom så att jag blir förlorad. Nej, men förstår ni? Det där var ju ett skämt. Men vi ljuger ibland för att skydda oss själva. Vi gör saker som inte är rätt. Och Jesus säger att till och med om vi bara liksom uttalar din dåre, eller vi har hat i våra hjärtan till vår medmänniska, så är det som att vi har mördat i våra hjärtan. Så det är tur att det finns ett starkare blod. Ett blod som ropar högre. Och vad är det Jesu blod ropar? Jo, det ropar förlåtelse. Amen. Alltså, det här, det jag tycker det är så starkt. Det Jesus gjorde för oss på korset, och det här har vi ju hört säkert många, men det han gjorde för oss på korset när han tog våra synder på sig själv, i sin egen kropp, och led den där fruktansvärda döden som han gjorde, frivilligt, av kärlek till dig och mig. Så hände det ju någonting. Det var inte bara för att visa oss hur mycket han älskar, utan det hände verkligen någonting. Kan man säga i den andra världen, eller någonstans hände det någonting som gör att hans blod triumferar över synd, över den dom som vi rätteligen egentligen förtjänar, om vi bara ska gå på rättviseprincipen. Jesu blod, är du glad att Jesu blod ropar högre? Amen, säger Karin. Jag hörde någon fler här också. Jag är väldigt glad, för jag vet att jag är en syndare. Och jag behöver nåd. Och jag behöver förlåtelse. Och det är det som Jesu blod erbjuder. Så varje gång som djävulen kommer och försöker viska saker eller ropa saker i våra öron, anklaga oss, komma med lögner, då behöver vi veta att det finns ett blod som ropar högre. Amen. Ja, tack Jesus. Och vad är det Jesus blod ropar? Förlåtelse. Du är förlåten. Kan du säga det till dig själv? Jag är förlåten. Genom Jesu blod. Och det hänger inte på mig själv. Visst är det skönt? Det beror av... Vi fortsätter här. Det beror ju inte på vad jag har gjort och vad jag gör. Utan det finns ett blod för 2000 år sedan som blev utgjutet till försoning och förlåtelse för all världens synd. Och om du och jag tror på det, så blir det tillräknat oss till rättfärdighet, skuldfrihet, frihet ifrån skulden, skammen, hämnden, det vi förtjänar, till ett nytt liv. Det här blodet som talar starkare, som talar starkare än någonting annat, det är en stadig grund att stå på som kristen. Just för att det inte hänger på dig och mig. Det ligger där som en grund oavsett. Och det kommer ligga där som en grund ända in i evigheten. För du vet, Jesus bar in sitt blod till himlen, står det. Det kommer för evigt vara den grund som du och jag är frälsta på. Att Jesus har utgjutit sitt blod. Och så stod det också här att det är ett renande blod. Wow! Jag tänker på det här bibelordet i första Johannesbrevet 1:9, där det står att om vi bekänner våra synder, så är han trofast och rättfärdig, så att han för det första förlåter oss våra
våra synder. Och för det andra, renar oss från all orättfärdighet. Det ropar förlåtelse, men det renar också. Jesu blod här, det är ju lite paradoxalt ibland. Man tänker att det står i Jesaja att om era synder är liksom skärlakans röda, så ska de kunna tvättas vita som snö. Och så tänker man att han använder Jesu blod när han tvättar det vita. Han tycker det borde vara ännu mer rött och fläckigt. Men det, Jesu blod är lite speciellt. Det är rena så att vi blir vit som snö. Precis som man sjunger i den här sången, O det dyra Jesu blod, som tvår mig vit som snö. Den kan man bara sjunga för sig själv ibland. När man har gjort något misstag eller faller dit på någonting. Att det inte bara förlåtet, det är också rening. Rening från synd. Så när vi har gjort saker så kan vi tänka att jag får ställa oss i den här duschen. Jesu blodduschen. Det låter ju makabert när jag säger det. Men ni förstår bildspråket. Att få tvättas ren genom Jesu blod, genom det Jesus har gjort för oss. Och det finns inget rengöringsmedel som är så starkt som Jesu blod. Eller hur? Det finns inget rengöringsmedel som är så starkt. De gör ju reklam för Ajax och allt vad det heter. Yes, diskmedel. Det ska kunna räcka till för 20 000 diskningar och allt möjligt sånt där. Men Jesu blod räcker för betydligt fler diskningar än så. Det räcker i all evighet för alla som vill ha det. Och du tvättar fullständigt rent. Visst är det fantastiskt att få ha den här grunden i sitt liv. Och jag tror att när vi brottas och vi tvivlar och vi vacklar och vi känner oss inte frälsta. Det kan ju vara så där ibland. Man inte känner sig så speciellt frälst. Då är det här vi behöver se på. Det finns ett blod. Det finns ett kors. Det finns en Jesus som har dött alldeles objektivt för mina synder. Och det får jag stå. Det vacklar inte. Min pappa sa så här en gång, och det har sagt det någon annan predikan också, så ni kanske har hört det förut. Men det är bättre att stå och vackla på en fast grund än att stå stadigt på en vacklande grund. Och det är väldigt sant. Du och jag kan vackla, men står vi på en stadig grund så är det betydligt bättre att stå och vackla där än att stå väldigt stadigt och säker och övertygad på någonting som inte håller. Och du och jag, vi har en sån här grund som aldrig någonsin kommer att vackla. Jesus Kristus, det fullbordade verket på Golgata. Hans blod som ropar starkare, högre, triumferande över allting annat. Amen. Och sen finns det fler saker med det här blodet också, tänkte jag säga. Det ger oss tillträde till Gud. Tidigare i Hebreerbrevet så skriver författaren så här: bröder, i kraft av Jesu blod kan vi nu frimodigt gå in i det allra heligaste, på den nya och levande väg som han har öppnat för oss genom förlåten, det vill säga sitt kött. Alltså, i kraft av Jesu blod så är vägen till Gud öppen. Och den kommer inte att stängas. I det gamla förbundet så det allra heligaste som det talas om här, det var ju det innersta rummet i templet. Där man tänkte sig att Gud själv bodde. Och dit fick ingen gå in. Utom en person, översteprästen, en gång om året på den stora försoningsdagen, Yom Kippur. Då fick översteprästen, efter att ha renat sig själv i blod från offer och kalv och sådär, gå in i det allra heligaste.
och stänka av det här blodet från kalvar och bockar och får er på i det där rummet på försonings, vad säger man, förbundsarken och allt det här, nådastolen. En gång om året fick ni. Men annars var det stängt. Det hänger ett tjockt draperi för det där rummet som visar att så länge det finns synd så kan inte Gud umgås fritt och okomplicerat med oss människor. För han är helig. Och även om han älskar oss så vet han att skulle han titta ut här och ge oss en kram så skulle han förinta oss. Vi tål det inte. Men när Jesus dör på korset, vad är det som händer då? Förlåten. Det här draperiet. Det brister uppifrån och hela vägen ner. Och Gud säger titt ut. Här är jag. Nu kan jag äntligen få umgås med. Fritt. Och utan en massa lagar och regler och säkerhetsföreskrifter emellan. I kraft av Jesu blod har vi tillträde till det allra heligaste. I kraft av Jesu blod så kan du och jag vakna upp på morgonen och gå direkt till pappa Gud. Och säga, här är jag. Tack för att du har hållit mig vid liv en natt till. Eller vad vi nu vill tacka för. Eller be för. Eller klaga på. Eller vad vi nu vill göra. Men vi har tillträde till Gud. Genom Jesu blod. Och ja, det här, det är ju värt ett halleluja, tycker jag. Halleluja. Jag ska inte lägga ord i munnen på er heller, men alltså när Guds ord, när vi förstår vad Jesus har gjort för oss, när det här liksom får landa i våra hjärtan, då finns det ju ingen annan respons än lovprisning och tacksamhet. Eller hur? Vi får komma fritt och förintet inför Guds tron. Och sen finns det mer saker med det här blodet. Vi skulle kunna gå igenom. I Efesierbrevet 1 och 7 säger att vi har blivit friköpta genom hans blod. Alltså vi har blivit fria. På grund av vad Jesus har gjort. Och här är ju bilden att vi är som slavar. Vi är slavar under synden. Vi är slavar under egentligen djävulens influenser. I den här världen. För det säger Bibeln att alla människor som inte tillhör Kristus är medvetet eller omedvetet påverkade av denna världens Gud. Och det är djävulen. Det betyder inte att man är besatt, men man är påverkad. Vi ser det i hela samhällsklimatet att det finns liksom tendenser, strömningar som definitivt inte är från Gud. Men i kraft av Jesu blod så har vi inte bara förlåtelse, rening och tillträde till Gud själv och hans heliga närvaro, utan vi har också blivit friköpta. Vi behöver inte längre stå under det här betrycket. Vi behöver inte längre vara slavar under synden och djävulen. Utan vi är över det. Amen. Bibeln säger att vi sitter med Kristus i den himmelska världen. Kan du tänka dig själv sitta på en liten pinstol bredvid Jesus uppe i den himmelska världen? Eller pinstol, kanske en stol, kanske en tron eller en kyrkbänk, jag vet inte. Men vad betyder det här? Jo, i alldeles innan den här versen, här är Efesierbrevet 2:6, att vi sitter med Kristus i himmelska världen. Alldeles innan så har Paulus talat om att Kristus, han är över alla väldigheter, över alla makter, över alla kungar, över alla herrar, över alla presidenter, över you name it, du kan säga vad du vill, som har eller tror att de har makt i den här världen. Och det är både synliga herrar och osynliga i den andra världen. Men Jesus står över allt det där. Han har vunnit seger. Och så sitter du tillsammans med honom. Över allt det här. Du är friköpt.
genom Jesu blod. Amen. Så även om du är här nere på jorden och det är saker som händer, och saker händer, livet är inte rättvist, världen är trasig. Och det är så att egentligen finns det bara en som är god och det är Gud, men människor som vi i våra ögon är goda drabbas av jobbiga saker. Och ibland så tycker vi att människor som är onda och orättfärdiga, de går det bra för. Och så kan det vara. Men trots att vi är i den här världen, när vi är med Kristus, så sitter vi över det här tillsammans med honom. Och jag skulle vilja att du såg det för din inre syn, att du sitter där uppe med honom. För när du ser det, då är det lättare att gå igenom allt elände också. Då behöver du inte krossa dig. Amen. Det finns seger i Jesu blod också. Uppenbarelseboken 12 och 11 säger att de övervann honom. Och vem är honom? Det är djävulen. De övervann honom i kraft av lammets blod och genom sitt vittnesbördsord. Övervann honom genom lammets blod och sitt vittnesbördsord. Och så finns det också beskydd i Jesu blod. När vi läser om uttåget ur Egypten i Andra Moseboken, så ser vi hur Gud instruerar Israels folk att slakta ett lamm på kvällen och att äta det tillsammans i all hast, och sen ta av blodet och stryka det på dörrposterna och sen gå och lägga sig frid. Sova. Eller ja, det kanske inte skulle, för de skulle dra ut den där natten. Men kanske jag var till något ogudiskt här. De kunde i alla fall vara trygga med det. Och så säger Gud att när dödsängeln går förbi och skulle ta ihjäl alla Egyptens förstfödda, så kommer han att gå förbi de hushåll där lammets blod är struket på dörrposterna. Och det här är ju en bild på vad Jesus har gjort för oss. Han som är Guds ultimata offerlam. Hans blod som har gjutits en gång för alla. För våra synder. När vi lever i Kristus. Jag tänkte säga, när hans blod är struket över våra liv, då finns det ett skydd i det. Så Jesu blod, det är en andlig verklighet som håller i alla lägen. Och jag vill verkligen att du ska se det här som någonting du kan stå på. Någonting du kan vara trygg i. Någonting som inte förändras oavsett vad som händer i ditt liv. Så kan du ha ditt liv byggt på Jesu blod. Och på den fasta grunden. Förlåtelse, rening, friköpelse, seger, beskydd. Amen. Nu vill jag gå vidare till det andra begreppet. Den andra verkligheten. Och det är ordet. Guds ord. För att man skulle kunna säga det så här: om nu Jesu blod och det Jesus har gjort för oss på korset är den här fasta grunden som vi bygger på, då är Guds ord det där byggmaterialet som vi sedan får bygga huset av i våra liv. Jesus har ju den här liknelsen i Matteus 7 där han talar om två husbyggare. Och då säger han att den oförståndige husbyggaren, han byggde sitt hus på sand. Och när stormarna kom, ja, vad hände då? Då rasade huset.
för det är inte byggt på en fast grund. Men, säger han, den kloke byggaren, husbyggaren, han byggde sitt hus på klippan. Och när stormarna kom, när vindarna blåste, för du vet, stormar och vindar, de blåste mot båda husen. Stormar och vindar och prövningar och frestelser, de blåste mot alla våra liv. Det finns ingen som är immun mot det. Men det huset som har byggt på klippan, det stod fast. Det klarade av de här prövningarna, förföljelserna, smärtorna, lidandet, vad det nu var som slog emot det här huset. Det stod fast. Och Jesus säger det, att skillnaden mellan de här husbyggarna, det är att den som byggde på sand, han hörde ordet, men gjorde inget mer med. Men den som byggde på klippa, han hörde ordet och tog det till sig och följde det. Jesus säger, den som hör mina ord och gör efter det, eller handlar efter den, det är han som är som den här kloka byggnadsmästaren som byggde sitt hus på klippan. Så Guds ord, det är någonting som vi får ta till oss, som vi får höra, men som vi också tänkte säga får bygga in i våra liv. Och det ger en säkerhet i våra liv. Det är nämligen så här att du kan vara frälst och ha ditt liv byggt på Jesu blod. Och du kommer att komma in i Guds rike en dag genom det blodet. Men det kan också vara så att även om du har det, så är ditt liv inte riktigt byggt på Guds ord i alla avseenden. Och när stormarna kommer, när prövningarna kommer, då kommer de delarna av ditt liv som inte är byggt på Guds ord att falla. Och det betyder inte att du tappar din frälsning, för det är byggt på blodet. Är ni med på skillnaden? Guds ord, det är det som Gud vill bygga våra liv med. Det är vår andliga mat. Du vet, du består ju av vad du har ätit. Man säger, du blir vad du äter. Och det är sant, men det är också så att du redan nu består av vad du har ätit. För att enda cell och molekyl i din kropp är byggd av mat som du har stoppat i dig. Det är inte så att det bara poppar upp materia in i din kropp någonstans i någon slags magisk fabrik. Utan du måste ju äta allting som du är byggd av. Rent materiellt alltså. Alla fettmolekyler och proteiner och allting är byggt av det du har ätit. Vad sa du? De är många fettproteiner. De är många fettproteiner, ja, det är lite olika på oss här. Man kan ju ta stora choklad också, då syns det inte lika bra. Nej, men förstår ni? Och på samma sätt så är det ju så med Guds ord. Jesus säger, och han citerar femte Moseboken, människan lever inte av bröd allena, utan av varje ord som utgår från Guds mun. Det är det vi får leva av. Och när våra liv genom Guds nåd och Guds andes hjälp får vara i linje med Guds ord, då är det byggt på klippan. Då står det pall. Amen. Och sen vill jag säga det också om Guds ord. Att Guds ord, det är ju också det medel genom vilket Gud uppenbarar sig för oss. Guds ord är hans självuppenbarelse. Vi läste i Johannes 1 och 1 att i begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Och sen längre ner står att ordet blev kött och tältade ibland oss, eller bodde ibland oss. Och vi såg hans härlighet. Och ingen har någonsin sett Gud. Men en enfödde som själv är Gud, han har uppenbarat honom för oss. Alltså Guds ord
Och då tänker jag att det är egentligen i två bemärkelser. Eller i tre bemärkelser till och med. Det är det skrivna ordet. Det som vi har i Bibeln. Här uppenbarar sig Gud för oss. Han uppenbarar hur dan han är. Han uppenbarar sina handlingar. Han uppenbarar en massa saker om sig själv. Och också i förbifarten tänkte jag säga en massa saker om hur han har tänkt att vi människor ska leva. Och vad som är hans vilja för våra liv. Så det är inte bara att vi får se liksom vem Gud är. Vi får också en inblick i hans tankar. Genom det skrivna ordet. Istället för privilegium att få ha det. Men sen i den andra bemärkelsen. Så är det ju också Jesus själv som är ordet. Alltså ordet personifierat. Som kommer in i världen och uppenbarar för oss vem Gud. Så när vi ser på Jesus ser vi Gud. När vi lyssnar på Jesus så lyssnar vi på Gud. När vi läser i Bibeln om Jesus och vad han säger och gör, då är det vad Gud säger och gör som vi ser och hör. Så Gud uppenbarar sig själv genom sitt ord. Och det här behöver vi. Vi behöver det här. Och den tredje bemärkelsen så är det ju faktiskt också så att Gud kan tala personliga tilltal sitt ord till oss idag genom sin ande. Och det kommer vi in på när vi ska prata om anden. Men det finns ju den aspekten av det här med ordet också. Att Gud talar personligen till dig och mig. Och det ska prövas mot det här andra såklart. Men det finns där. Så Gud uppenbarar sig själv genom att tala. Han uppenbarar sig själv genom sitt ord. Och det ordet som han talar, det är levande och verksamt. Det är någonting vi kan bygga våra liv på. Så då har vi en fast grund, Jesu blod. Och sen har vi ett liv som är byggt på den här grunden. Som när det är i linje med Guds ord, då är det stadigt. Då är det stabilt. Då är det fast. Och sen har vi det sista begreppet här. Anden. Den heliga anden. Guds personliga närvaro. Den tredje personen i treenigheten. Som bär med sig all Guds kraft. All Guds kärlek. Allt vad Gud är. Och för att fortsätta på bilden här med grunden och huset. Så vad har anden för plats här? Jo, han är den som vill fylla hela det där huset. Han vill fylla upp luftrummet, tänkte jag säga. Hela atmosfären vill han förändra i det där huset. Så att det får vara fyllt, inte av någon unket och inte av någon gamla traser, tänkte jag, som ligger och stinker och grejer. Utan det får vara fyllt. Och inte bara fyllt, utan fyllt till överflöd. Så att det liksom, när du öppnar fönstren så bara far det ut så här. Av Guds närvaro, kärlek och kraft. Amen. Och vi behöver den helige ande. Vi behöver få vara fyllda med den helige ande. Och därför så tror jag, nu är jag ju pingstvän så jag måste ju tro så här. Jag tror så här utifrån vad som står i Bibeln. Jag tror att det är väsentligt och väldigt, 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 väldigt viktigt att du och jag får vara döpta eller fyllda med den helige ande. Ja, absolut. Att vi kan få tala i tungor om det är den gåva vi har fått. Och det är en gåva som jag för övrigt tror att Gud vill ge till många människor. Att vi kan få varje dag låta oss uppfyllas av den helige ande. Så att det här huset som jag liknar ditt och mitt liv med får vara byggt på den fasta grunden. Får vara byggt med Guds ord. Men också vara uppfyllt till överflöd med Guds närvaro och kärlek och kraft. Så att det flödar över så att grannarna börjar känna ord.
Det luktar gott i det här huset. Det är nybakt bröd här som jag måste få tag på. Ni förstår bilden. Alltså Gud vill att du och jag ska vara fylld med anden varenda dag. Amen. Visst vill vi det? Vinka lite så här om du vill det. Ja, fantastiskt. Det är också så att jag ska liksom se att ni vaknar så att ni hör vad jag säger. Att vara fylld med den heliga anden. Vi ser det när vi läser Apostlagärningarna 2. När pingstdagen var inne var de alla församlade. Och så kom det som en stormvind. Och uppfyllde hela huset där de satt. Uppfyllde hela huset. Och varenda en blev fylld med den heliga anden. Fick en liten eldslåga över huvudet. Och började tala tungomål. Började tala andra tungor. Så folk trodde till och med att de hade blivit fulla. Så glada var de. Så uppfyllda av den heliga ande var de. Så folk trodde de var fulla. Men Petrus säger, nej men snälla någon, det var 9 på morgonen. Han hade aldrig varit Norrland eller. Man kan vara full varje tid på dygnet. Men i den kulturen, då var man inte full klockan 9 på morgonen. Då det var något man kunde gå och bli på kvällen, men hade väl dragit sig lite. Men han säger, nej men absolut inte. Och jag måste säga, jag tror inte att de betedde sig som fulla på det. Alltså vi ska inte göra för mycket av det här, för anden är en ande som är självbehärskning. Det är en av hans frukter, det är självbehärskningsanden. Men jag tror att de var så fyllda av Gud, att glädjen hade inga gränser. Amen. Jag tror att de var så fyllda av Gud. Och det är klart, när de talade tungmål, kanske i munnen på varandra, det är klart att folk tyckte det är lite märkligt kanske. När de talade andra språk. Det fantastiska var att de här människorna som tyckte det var märkligt, de förstod ju också. De kände igen sina egna språk. Gud vill fylla dig och mig med sin ande. Och jag tror också att han vill komma över oss när vi möts tillsammans. Så att hela rummet där vi finns. Och nu är inte det beroende av att det är en kyrkobyggnad. Det kan lika gärna vara en buss, tänkte jag säga. Eller ett café, eller ett vardagsrum, eller kring ett köksbord. Men att hela rummet kan få uppfyllas av hans andes kraft. Amen. Tror du på det? Tror du att det kan hända? Ja, jag är helt övertygad, för jag har varit med om det. Och det har säkert en del av det också. Man får vara med att stå på helig mark. Att Gud bara är där. Man kan nästan skära i atmosfären. För att Gud är så påtagligt närvarande. Jag kommer ihåg en gång. Det var hemma i ett vardagsrum faktiskt hos mina föräldrar. Och jag satt med pianot och högg på där. Ni vet, jag spelar inte piano så fint som Karin. Utan det är, jag hugger ju ved när jag spelar piano. Men Så började jag spela någon lovsång och så ställde folk in där plötsligt. Och så hade vi en person som inte var frälst där, som satt inträngd i en soffa mellan oss andra. Han kunde inte ta sig därifrån. Och det här blev liksom bara stegrade den här liksom närvaron på något sätt. Det blev bara härligare och härligare. Och han satt där så alldeles likblek ut och bara stegade. Och så frågade mig efter att hur kändes det här? Det var som en käftsmäll, sa han. Han kände av det. Han förstod att det var någonting mer. Det här var inte bara någonting som vi skapade. Det var ingen psykologisk suggestion. Det var någon i rummet. Och det var märkbart och påtagligt. Och det där längtade jag efter mer av. Och jag ber i Jesu namn att den där längtan ska in i varenda hjärta på er också. Jag tror att den finns där. Men att den får växa i oss allihop. Efter att vara fyllda med det. För den heliga ande är en verklighet. Det är inte bara någonting vi pratar om. Alla de här sakerna. Jesu blod, Guds ord, den heliga ande. Det är andliga realiteter. Och om vi inte förstår det. Och börjar leva som att de är verkligheter. Då är vi enkla byten för fienden. Och det här gör att det finns en övernaturlig dimension i det kristna livet.
Den helige ande lyfter oss. Jag tänkte säga att han är som helium. När man blir fylld med den helige ande, då lyfter man. Då svävar man lite grann. Helige ande. Fast man behöver inte prata så här. Inte vad jag vet i alla fall. Det var ett dåligt skämt. Den helige ande lyfter oss. Det finns en övernaturlig dimension här. Av kraft, Guds kraft. Som kanske blir manifesterad i och genom våra liv. Och det tror jag också att det är flera här som längtar efter mer av. Helande, kraftgärningar, under och tecken. För vi vet att Jesus som var fylld till 100% eller kanske till och med oändligt många procent med den helige ande så att det flödade ut hela tiden. Där han gick omkring, där skedde det under och mirakler. Där blev människor helade, befriade, upprättade, förvandlade. Och tänk att det vill Gud ska ske idag med. Jesus säger till dem att större saker än de jag har gjort ska ni göra. När ni tror på mig. Större saker. Det finns en övernaturlig dimension i kristna livet som vi aldrig får tappa bort. Och som Gud vill ge oss tro för. Tro för. Jag hade en person här bara för, jag tror att det var igår kväll, som skrev att jag behöver mer tro för att jag ska få se vad du ska. Men skrev det tillbaka, egentligen så är det inte mer tro du behöver. Eller du behöver inte en större tro, du behöver se på vilken stor Gud du har. För när du stirrar blind på tro, då brinner den rätt iväg. Men när du ser på Gud och ser att Gud är stor, då växer automatiskt din tro. På vad han kan göra. Amen. Ja. Se på Gud. Se på Jesus. Lev med den helige ande. Lev med den helige ande. Lev beroende av den helige ande. Den helige, alltså jag vill säga det här också. Du kan höra Gud tala. Av just den här anledningen. Att den helige ande bor i dig. Om du är frälst. Och det tror jag att vi är här inne idag. Du kan höra Gud tala. Du kan höra Guds röst. Jag skulle vilja till och med säga att Gud talar till dig. Gud talar till dig. Frågan är bara om du hör, om du lyssnar. Du har lärt dig att känna igen hans röst. För den helige ande, det är en av de tydligaste sakerna vi kan se på oss där. Det är att den helige ande talar. Han ger kraft, absolut. Han ger frimodighet, absolut. Han gör under och tecken, absolut. Men när det kommer till hur anden liksom personligen är involverad så ser vi att anden sa. Anden sa till Filippos, anden sa till Petrus, anden och vi har beslutat. När de fastade och bad, sa den helige anden till dem. Anden talar. Och han talar till dig. I ditt hjärta. Och Jesus säger att mina får, de känner min röst. Mina får känner min röst. Och jag skulle bara vilja avsluta här med att säga det. Förvänta dig att Gud talar till dig. Ställ dig i en sån position inför Gud av ödmjukhet och stillhet. Att du kan höra honom. För han vill tala till dig. Han vill leda dig genom sin ande, genom livet. Och när den helige ande får leda dig med, då händer det spännande saker. När den helige ande får leda med dig och mig, då kommer vi se hur den här övernaturliga dimensionen i det kristna livet bara ökar och ökar. Amen. Ja, tack och lov. Det är verkligen tack och lov. Blodet. Tack Gud för Jesu blod. Det kanske låter makabert för nutidsmänniskan, men tack gode Gud för Jesu blod. Att han har dött för mig. Och för dig också för övrigt. Han har dött för oss. Och det här är en... Det här, vet du,
varenda gång att jag tänker på de här orden som Jesus säger till kvinnan som har ertappats med äktenskapsbrott i Johannes 8. Så säger han så här: inte heller jag fördömer dig. Gå nu och synda inte mer. Tänk att de orden, de är eviga. Varenda gång en människa sätter sin tro till Jesus och blir en kristen, så talas de orden ut över den människan. In i den människans liv, in i ditt liv. Inte heller jag, säger Jesus, dömer dig. Du är frikänd. Du är förlåten. Oavsett vad galet du har gjort. Gå nu. Genom Guds ord lägger jag till, och i den heliga andes kraft lägger jag också till, och synda inte mer. Det finns kraft i de här andliga verkligheterna. Jesu blod, Guds ord och den heliga ande. Låt oss varenda dag leva i de här verkligheterna. Låt oss varenda dag påminna oss om att det här är sant. Amen. Så Herre, vi tackar dig nu. Vi tackar dig för ditt blod, Jesus. Vi tackar dig för ditt offer på Golgata kors här. Vi tackar dig för förlåtelse för synden. Vi tackar dig för rening från all orättfärdighet. Jag tackar dig för att varje gång som djävulen är där och anklagar oss, då får vi bara påminna honom och påminna framförallt oss själva om att vi är friköpta genom Jesu blod. Och att Jesu blod ropar högre. Det är starkare än Abels blod. Det är starkare än anklagelserna. Det är starkare än syndens makt att dra ner oss. Det är starkare än fördömelsen. Och jag tackar dig för att jag får proklamera ut det över oss som är här i Betelkapellet ikväll. Att Jesu blod talar starkare än fördömelse, anklagelser och lögner från djävulen. Halleluja. Vi prisar och lovar dig för det. Tack för att vi får bygga, ha våra liv grundade, byggda på ditt blod, Jesus. Tack för att vi får ha fri tillgång till dig. Tack för ditt blods beskydd över våra liv, till ande, själ och kropp. Och det beskyddet betyder inte att vi är immuna mot svårigheter och problem, men det betyder att vi har ett beskydd ifrån dig, från djävulens angrepp. Och att vi har ett hopp som varar ända in i evigheten. Vi tackar dig för det. Och så tackar dig för ditt ord. Jag tackar dig för att du uppenbarar dig själv genom ditt ord. Du talar till oss genom ditt ord. Halleluja. Du gör ditt ord levande för oss. Och jag ber för var och en här idag, att nästa gång vi öppnar Bibeln, då ska du tala tydligt genom din ande och ditt ord. Jag ber att du ska göra bibelord levande för oss. Och jag ber att du ska ge oss kraften genom din ande, genom din nåd, att också handla efter dina ord. Att våra liv får stå i linje med ditt ord. Att det får vara byggt på klippan. Jag tackar dig för det. Och om det finns områden där våra liv inte är i linje med ditt ord, så tackar jag dig för att vi kan få omvända oss. Jag tackar dig. Omvändelse, det är inget tungt, jobbigt, hemskt ord. Det är ett privilegium. Jag tackar dig för att vi får omvända oss till dig. För omvändelse betyder inte att vi ska fixa det i egen kraft. Det betyder att vi vänder oss till dig för att få hjälp. Vi vänder oss till dig bort från det som drar oss ner. Det som tynger oss. Det som är destruktivt. Jag tackar dig för omvändelse. Jag tackar dig för ditt ord. Och jag tackar dig, helige ande, för att du finns. Jag tackar dig, helige ande, för att du vill fylla oss varje dag till överflöd. Du vill fylla oss varenda dag, varenda vecka, varenda månad, varenda år. Med din kärlek, med din kraft, med din närvaro. Halleluja. Tack för att din kärlek, Gud, är utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande. Tack för att när den heliga ande kommer över oss, då får vi kraft att vara vittnen.
Jag prisar dig, Herre, för att det här är sant. För att det här är verkligt. Och för att du, helige Ande, kan och vill tala till oss. Du kan höra den helige Andes röst där du sitter just nu. Du kan höra den helige Andes viskning. Du kan höra Gud tala. Och jag ber bara här att du ska förlösa oss i det. Jag ber att du ska förlösa oss från rädslor. Jag ber att du ska förlösa oss från otro och ovillighet. I Jesu namn. I Jesu namn. Herre, vi tackar dig. Vi tackar dig. Vi tackar dig. Vi tackar dig, Herre. Tack för de här andliga verkligheterna. Tack för att det är verkligheten, inte påhitt. Verkligheten, inte påhitt. Jesus, vi prisar dig. Lämnas och tålas. Herre, vi prisar dig. Tack, Jesus. Vi tar en stund där vi bara sitter stilla inför Gud och lyssnar. Är det så att Gud vill säga någonting till dig just nu? Så bara vara öppen, för det är ingen press i det här. Det är inte att du ska höra, för då blockeras det ofta. Men bara avslappnat, stilla. Öppna ditt hjärta. Är det någonting som den helige Ande vill säga till dig just nu? Skulle vi kunna ta någon lovsång? Och medan vi sjunger, eller bara lyssnar eller vad vi nu gör, vi ska fortsätta den här atmosfären av stilhet inför Gud. Sitt och be, eller sitt och sjung med. Låt Gud tala till dig. Och är det så att det är något speciellt som har träffat dig eller så, som du vill att vi ska be för, så ge dig bara att känna där i bänken när du sitter, så kan jag komma och be för dig. Vi ska ha förbön under nattvarden också, men jag vill bara specifikt ta dig någonting av det här. Så bara vinka lite grann så kan jag komma och be för dig. Och vem vet, kanske jag får förbön och be för någon som inte har vinkat också. Så känn inte att ni blir utpekade. Men vi tar och sjunger. Någon enkel lovsång, och sen så är vi bara ett tag till inför Herrens ansikte och se vad han vill göra. Som en mäktig vind kommer Guds ande och fyller atmosfären med renhet. När man talar med